Vi tittar nu på samma cirkelsektor igen, men nu ska vi räkna ut arean. Vi visste ju att den var 60 grader och vi visste att radien var 4,5. Vi gör ungefär på samma sätt till att börja med, att vi vill veta hur stor del den här cirkelsektorn är av hela. Och det är ju samma sak där, det är 60 grader av 360. Sen gör vi så istället för att multiplicera med cirkelns omkrets så multiplicerar vi med cirkelns area. Så vi behöver alltså multiplicera med formen för cirkelns Och Den är ju pi gånger r upphöjt till 2. Eh, tycker man att det är lite krångligt att tänka sådär r upphöjt till 2 så kan man skriva på det här sättet. 60 grader delat med 360 grader gånger pi gånger r gånger r. R står ju för radien. Men r upphöjt till 2 är samma sak som r gånger r. Det är viktigt att man tänker på det så att man inte tänker att det där skulle vara r gånger 2. För det är ett vanligt misstag annars. Då gör vi så att vi räknar ut med de värden vi har. Alltså 60 grader delat med 360 grader. Gånger 3,14 som vi väljer att avrunda pi till. Gånger 4,5 gånger 4,5. Och så slår vi ut allt det här på miniräknaren. 60 delat med 360. Multiplicerat med 3,14 och så multiplicerar vi det med 4,5 och så gånger 4,5 igen. Då har vi 10,6 ungefär. Och nu ska det vara enheten kvadratcentimeter eftersom vi handlar om en area. Så att den här arean, alltså den här gröna, är 10,6 kvadratcentimeter.